35 eller 51-24. När Vincent kastar 200 hästift hamnar 128 med spetsen upp. Så har vi A där, ser det. Beräkna relativa frekvensen för spetsen upp. Så har vi 128 av 200. Så om vi förkortar det med 2, så får vi 64 hundradelar. Så relativ frekvens är 64%. B. Vi beräknar relativa frekvensen för spetsen ner. Så har vi, antingen ni kan göra så här. Ni tar 100%. Så tar vi 64. Varför det? Därför att om 64 är ner, resten måste vara. Den är upp. Om 64% är upp, då måste vara resten är ner. Det är bara två alternativ vi har. Så har vi 36%. Eller, gör ni lite krångligare, så kan ni göra så här. 200, så 328 dividerat med 200. Så har vi 72. 200 delar med 2 där, med 2. Så har vi 36. 100 delar, så får vi också 36%.